Hej alla, jag heter Åsa Graf och jag är Freedom Advisor för IAS. Nu på lördag så har vi ett fantastiskt IAS-event som börjar 14:00 här i Malmo IAS. Och ni kommer föra de mest fantastiska framgångarna som har hänt angående KMR, CCHR, som har funnits i 50 år och deras resultat. Så ni vill verkligen inte missa detta. Det kommer vara helt fantastiskt. Och kom dit, supporta IAS, de protectar oss. So, see you there.